prova. Det här har jag alltid velat prova. Sådär, ja. Grattis. Silvia blev väldigt glada för sina nikotinpinnar. Hennes humör kan vara lite upp och ner i frånvaro av dem, så jag är väldigt glad att hon fick dem. Nu ska vi se. Grattis, ni har klarat uppdragen. Här är belöningen för ett väl utfört arbete. Ah, snyggt. Det är så du ska gå till. Ja, det var bra jobbat. Jävlar, fy fan, nu blir det party här. Torpar style. Örjan och jag, vi är i extas. Nu blir det torparfest liksom. Major. Så, vad skålar vi för? Bra teamwork. Bra teamwork, absolut. Och skål för torpet. Skål för torpet. Och alla farmare som alla farmare, inte dricker vin. Alla farmare som inte dricker vin, men framförallt våra före detta torpare som har lämnat oss. Ja, skål. Det hade varit väldigt roligt om Ida och Ice hade fått vara med och slå sig ner runt brasan ikväll. Men i frånvaro av dem så kan jag inte annat än att stormtrivas i Silvias sällskap och i möjligheten att få njuta av den belöningen som vi fick för vårt uppdrag. Var du nöjd med din present? Mer än nöjd. Örjan och jag, vi har ju ett litet romantiskt moment tillsammans. Skål igen. Ja, skål. Jag trodde ju inte när jag träffade Örjan att han och jag skulle ligga och ha det mysigt. Ja.